först. Väldigt stolt och tacksam att jag blev tillfrågad, för att man måste ju dra sitt strå till stacken hela tiden så att säga. Jag kände i början, folk var lite så här spända och avvaktande, du vet, det är många egon som är ute, så kikar man lite på varandra, men sen så repar vi några gånger så satt det riktigt bra. Ville var ju fantastiskt bra. Några var inte lika roligt att se, inte för att man inte varit glatt återseende, men för att tiden inte har farit framåt som milt. Jonas Karlsson har jag inte träffat på hur länge som helst. Eva Röse, det där tidiga Christian-gänget har inte jag träffat på länge. Det var ju lite nervöst att träffa dem, för de är ju liksom ikoner. Jag och Olle hade ju ett fantastiskt möte. Vi har inte träffats på länge nu. Så vi, det var liksom ett återseende som nästan på ett vis vägde upp själva hela upplevelsen. Därför att det blev en sån känslogrej i hjärtat. Alla är väldigt snälla, förutom Johan Rengt som är helt elak och skittaskig. Jag trodde han skulle vara jättesnäll, men han var ett jävla svin. En Knesset Family-känsla som inte går att byta ut mot en annan känsla på något sätt. Musik är ju faktiskt, man glömmer bort det, men det är det universella språket. Det går överallt. Och i ett sånt här läge så är det verkligen självklarhet, tycker jag. Det är deras tur, så tid man fram och gärna så nära som möjligt, inte närmare så, men ungefär så nära micken. Det här är lite jobbigt. Vi har ju den här popvideon. There comes a time when we heed a certain call, when the world must come together as one. There are people dying, oh, and it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all. We can't go on standing day by day, someone somewhere will soon make a change. We are all a part of God's great big family, and the truth, you know, love is all we need. We are the world, we are the children, we are the ones to make a brighter day, so let's start giving. There's a choice we're making, we're saving our own lives. It's true, we make a better day, just you and me.
heart, so they know that someone cares, and their lives will be stronger and free. As God has shown us, by turning stone to bread, and so we all must lend a helping hand. We are the world, we are the children, we are the one who make a brighter day, so let's start giving. Let's start giving. Then as a choice we make it, we make a better day with you and me. When you're down and out,